Ett av användningsområdena för Telnet är att göra just det jag gör nu. Att logga in mig på en databas, det här i form av universitetsbiblioteket i Umeå, där jag då kan söka i katalogen efter olika saker. Och som ni ser så är det helt textbaserat. Det går att göra på vilken terminal som helst, man behöver ingen mus eller någonting sånt. Jag skriver i det jag vill söka, får upp en lista och fortsätter sökningen så. På så sätt så kan jag då få fram information om en specifik bok. I det här fallet Stormen. Jag kan lägga upp den bok jag hittat i en lista och sen göra en ny sökning för att leta efter någon ytterligare bok. Jag vill söka efter en ny titel, Cykel. Här kommer en lista upp igen. Och det här är ett exempel på hur man kan använda Telnet. Ett textbaserat system som så småningom förmodligen kommer att ersättas av fönster och möss.